var inte skottast att vara i dag tidigt. Då var det väg till huvudet. Då ser vi ner till Osland och Farnfjorden. Här borta är ju Togajar och Utrovågefjällen. Grejen, där är gott en åkerskåte. Så vi hittar mot Vardenava. Här hittar jag, jag var väldigt fint på. Så jag mot Docka och Oljura. Ja, det var en snutt härifrån. Så då började ett riktigt gott nytt turår allesammans. Det är visst friluftslivets år i år. Så. Och det bara kommer sig ut. Hej, hej!